här. Hola amigos. Jag tänkte köra det här som någon slags vlogginlägg där jag tänkte berätta om kommande helgs skyttetävlingar. Jag, Batti och Ricardo ska åka till Kalmar och skjuta rifle på lördagen och pistol på söndagen. Jag har inte skjutit sedan förra året. Jag fick ett minne på Facebook. Förra året, för mer än ett år sedan, så sköt jag sista gevärstävlingen. Sedan dess har den stått i skåpet. Man plockar fram grejerna lite ibland och skjuter på tomten. Det gör väl alla. Pistol har jag inte skjutit speciellt mycket heller. Jag har faktiskt inte skjutit en enda tävling heller. Jag har gjort mig av med mina två tanfolios, så jag har inte stock 200 kvar. Däremot så har jag min Glock 19 kvar. Den sitter en Trigicon SRO på, så jag tänker köra Production Optics med Glocken. Det ska bli roligt. Så hörde jag rykten att Batti har uppgraderat sig till en CZ Shadow 2. Och den där snubben, han skjuter ju en del, så jag kommer nog få stryk gånger två i helgen, lördag och söndag. Vi får se, jag orkar inte träna. Däremot så har jag bytt hölster på riggen. Så nu har jag faktiskt Ghost One till Glocken som jag kommer att skjuta med. Sen imorgon tror jag att jag ska skjuta in siktet på geväret, för det har jag inte gjort än. Och sen tänker jag skjuta in SRO:n också. Jag sköt lite på tvättmaskinen förra helgen. Vi slängde ut vår gamla tvättmaskin på tomten, så jag satte upp en tavla på den och sköt in SRO någorlunda. Men jag tänkte vi skjuta in den lite närmare i veckan då innan vi åker. Så det ska bli hemskt trevligt faktiskt. Och Ricardo ska ju med, så jag antar att jag med lite nöd och näpp och tur kanske slår Ricardo på gevärstävlingen med min AR och inte har en endaste chans i pistol. Så det blir en spännande helg. Jag tänker ta med GoPro:n, ladda batterierna och sen slänga upp en film. Om jag lyckas få någon att filma, eller så ställer vi upp den på stativ som vi brukar göra. Så att stay tuned, så kommer det en film från tävlingen senare. Och kanske också hotellet. Jag vet inte om Ricardo har bokat in sig på samma rum som mig och Batti. Det kan hända att jag snarkar och Ricardo, han vaknar väldigt lätt har jag märkt. Det var ganska roligt, för sist vi slaggade i Eskilstuna så sov jag, Ricardo och Niklas. Och du vet, Ricardo, han ryckte mig i armen så här 45 gånger på natten, väckte mig. Bara, hallå, du snarkar, lägg dig på sidan. Jag bara, vände på mig. Ja, och sen somnade. Ni vet, man somnar så här, bara, fan, försöker inte snarka, han somnar. Och så bara, vänd på dig, hör du snarka? Jag bara, åh. Och sen sista gången, då ligger jag vaken. Han har väckt mig, säger att jag snarkar, så ligger jag vaken. Jag bara, fan, hur ska jag lägga mig för att inte snarka? Och så bara, han bara, vänd, du snarka? Jag bara, jag är för fan vaken nu. Då ligger Niklas och småsnarkar i andra, så bara, Så, nej, men det blir roligt. Vi får se om Ricardo vågar dela rum, eller han har säkert bokat ett eget slott någonstans. Men hur som helst, jag ska försöka lura i Niklas ett par bärs på hotellet och Ricardo också såklart. Och sen skjuter vi. Så ni som ska till Kalmar, vi ses där, ta det lugnt.